Ja, här utanför, precis utanför dörren, står ett par polismän. En bit längre bort står fyra polismän. Jag har sett, det är inte alldeles lätt för nyhetsreportern Gary Engman att se vad som händer där ute i mörkret på Bulltofta flygplats. Men några hundra meter bort står ett svenskt inrikesplan med tre kapare som hotar att spränga passagerare och besättning i luften. Den jugoslaviska arbetskraftsinvandringen hade varit stor i mitten av 60-talet. Motsättningarna mellan de etniska grupperna, kroater och regimtrogna serber, ökade i samma grad. En kulmen nåddes när Jugoslaviens ambassadör mördades 1971. De båda mördarna Barsic och Brajkovic dömdes till livstidsfängelse, medan tre andra fick lindrigare straff. Men de skulle inte bli kvar särskilt länge. Ett svenskt inrikesplan har alltså kapats under en flygning från Göteborg till Stockholm. Planet, en DC-9 tillhörigt SAS, tvingades till Malmös flygplats Bulltofta. Vad är det nu som har hänt? Kan du berätta? Ja, det är SAS plan från Göteborg 16.35 med 86 passagerare ombord har kapats på väg mot Stockholm. Vi har nog fått uppgifter som bekräftar att det är tre kroater som utfört kapningen mellan Stockholm och Göteborg, och planet dirigerades alltså till Malmö. Senare på kvällen får några passagerare av hälsoskäl lämna planet. Vill du berätta, vad hände efter starten i Göteborg? Ja, vi flög ungefär 10 minuter och då helt plötsligt så kom det fram två killar och med vapen i hand. Personen kände jag riktigt pistolen mot mig, direkt på mig alltså. Kaparna krävde att ambassadörmördarna Barsic och Brajkovic tillsammans med ytterligare några fängslade kroater skulle friges och köras till det kapade planet. Frågan fördes upp på regeringsnivå. Det extra regeringssammanträde som börjar 7:30 här på kanslihuset i Stockholm fortsätter. Och regeringen står i direktkontakt med justitieminister Lennart Geijer som befinner sig nere på Bulltofta. Efter en stunds överläggningar kommer regeringen fram till hur man ska bemöta kaparnas krav. Vad grundar ni det här beslutet på, att släppa de här sju internerna? Ja, regeringen har beslutat att de ska transporteras till Bulltofta. När de kommer hit så får jag tala med dem och höra med dem. Och så får vi ta kontakt med kaparna ute i planet. Mera är inte för närvarande beslutat från regeringens sida. Det finns ett viktigt skäl till att den svenska regeringen utan vidare gick med på kaparnas krav. Den som tycktes vara ledare för kaparna sa att den här historien kommer att ta hela natten. Och han sa sen att om den svenska regeringen inte beter sig på det sätt som kaparna vill, så kan detta bli ett nytt München. Ett nytt München, det var skräckscenariot. Att det som hänt bara 10 dagar tidigare under OS skulle upprepas. Då hade den palestinska terrororganisationen Svarta september tagit i stort sett hela den israeliska OS-truppen som gisslan. Det slutade med att 11 av dem mördades. Var stämningen sån att ni hade en känsla av att de skulle skjuta om det uppstod några incidenter i planet? Ja, att döma av den replikväxling jag hörde med flygvärdinnan som frågade en av kaparna vad de tänkte göra om inte fångarna frigavs, så han sa att då spränger vi det här i luften. Och då frågade hon att värdesätter ni inte 80 människoliv högre än att ni utan vidare kan göra det? Ja, det betyder ingenting i det här fallet, sa han. En efter en anländer kroaterna till Bulltofta där de efterhand ska utväxlas mot kaparnas gisslan. Men precis när allt verkar över så kommer nya besked från planet. Kaparna vägrar att släppa de sista 30 passagerarna om de inte får 1 miljon kronor. Nu inträder en lång väntan på att pengarna ska skrapas ihop och levereras. I gryningen har några bankdirektörer fått ihop lösensumman och två poliser ger sig av för att överlämna pengarna till kaparna. Och efter 16 timmars ovisshet kan de återstående passagerarna lämna planet. Hur känns det att vara hemma igen? Det känns skönt. Jag har varit
Man har längtat hem faktiskt. Hur känns det för er som har varit hemma och väntat? Det känns underbart. Kaparna ger nu order om att planet ska flygas till Spanien. Kapten Bo Vrenfelt och hans besättning, som inte sovit på ett dygn, ger sig av. Övervägde ni vid något tillfälle under natten att använda en annan metod att sätta hårt mot hårt? Det första var att rädda människors liv. Sen blir det att bekämpa våldsverkarna. Och jag tror inte att de här gangsterna som gick det här dådet går någon ljus framtid till mötes. Jag hoppas att de mycket snart kommer att bli fast. Och då försvinner ju risken för att det här ska mana till efterföljd. För då blev det bara en ögonblickets framgång. Palme fick rätt. Kaparna greps och snart de landade på Madrids flygplats. Den svenska besättningen kunde återvända hem till ett triumfartat mottagande. Och dagen efter kapardramat höjdes säkerheten på flygplatserna med åtgärder som på den tiden kallades rigorösa.